kan ju inte låta bli att bli fascinerad av skarven. Det är en fantastisk fågel. Välutrustad och otroligt skicklig fiskare och så vidare. Men sen är det faktiskt så att den ställer till en hel del. Jag har ingenting emot fåglar, jag är fågelskådare för 17 gubbar. Men den här fågeln hör inte hemma här och ställer till väldiga bekymmer för fiskarna. Väldigt häftiga, de är ju det. I kroppen, de är ju liksom lite ormlika med långa halsar och svarta. Det blir väl bara de kvar till slut. De är ju vackra och effektiva, men förödande för Östersjön framför allt. Skarven. Det är få djur som väcker mer känslor hos svenskarna. Fågeln har länge debatterats av ornitologer, fiskare, historiker och skärgårdsbor. Enligt de flesta människor längs östkusten är nog det största problemet hur öarna ser ut och hur det luktar när skarvkolonierna har etablerat sig. Det är ju liksom att gå på visst när de har varit där. Det är ju som att gå på en annan planet. Så att, det är väl det som folk reagerar mest på. Men ofta när man frågar om man får göra åtgärder på deras ö, ingen säger ju nej. Men däremot frågar går det att få liv i träden igen? Och jag säger, vi ska göra vårt bästa, brukar jag säga, i de här 200-åriga tallarna. Tyvärr går det nog inte. I en skarvkoloni, där försvinner ju all vegetation, men när de har lämnat kolonin då återkommer vegetationen väldigt snabbt. För det är ju välgödslat, det är ju som Guyana och det man importerade från Sydamerika just med. Så att vegetationen kommer väl, träden kommer ju inte igen, men markvegetationen, floran blir ju fantastisk efter några år bara. Om man ska säga något positivt. Det är ett skarvhat som är ganska utbrett och omfattande. Men enligt många som arbetar med havet och djurlivet orsakar skarvarna betydligt värre problem än det vi ser ovanför ytan. Bestånden av flera fiskarter har minskat dramatiskt i Stockholms skärgård de senaste decennierna. Fiskekonsulenten Gunnar Berglund tror att en stor del av minskningen beror på skarvarna som etablerade sig i skärgården i mitten av 90-talet. Innan skarven kom, då hade vi ju 20-procentiga återfångster på märkt fisk. Men sen när skarven etablerar sig, ja, då har vi en jättebra återfångst. Då har vi 2%. Ibland kanske vi bara har 0,5% återfångster. Det är en enorm skillnad i fisksamhället. De äter ju upp det mesta, allt som de kan svälja, och det är ganska rejäla fiskar. Ja, de är duktiga och otroligt duktiga fiskare. Det finns liksom ingenstans att gömma sig för fisken, va? Ålarna kunde man ju se tidigare när man fridök och simmade runt, att de låg med svansarna ut och sola i tångruskorna. De har inte en chans. Det finns ju ingen ål kvar. Inga gäddor, inga abborrar. Det är mycket besvärligt, kan man lugnt säga, va? Tittar man på så att säga, rent forskningsmässigt, så finns det ju väldigt få belägg som tydligt talar för att skarven har en stor påverkan på fiskpopulationer. Lokalt, absolut, där har man sett tydliga minskningar då i fisksamhällen. Men tar vi hela Östersjön, där finns det väldigt få belägg för att skarven skulle ha någon stor inverkan egentligen. I många fall så är vi ganska övertygade om att det är andra orsaker som är de huvudsakliga mekanismerna bakom fiskpopulationernas nedgång. Och
Som i många andra sammanhang så är människan ofta den stora påverkan då. Vi har fiskat väldigt mycket, vi påverkar miljön på många olika sätt och de effekterna är i de flesta fall mycket större än vad skarven kan påverka. Nej, men att de har lokal påverkan på fisk i olika sammanhang, det måste vi vara öppna för att acceptera och där blir det en konflikt då när vi människor har intresse av samma fisk. Skarven som häckar längs svenska ostkusten kallas mellanskarv och är en underart i storskarven. Fågeln som vi vanligtvis kallar storskarv övervintrar numera bara vid Östersjön. 1979, när det inte fanns så många mellanskarvar i Europa, beslutade EU att freda fågeln, vilket innebär att bara en väldigt begränsad skyddsjakt tillåts. Men sedan mitten av 90-talet har skarvstammen i Sverige ökat från cirka 5 000 till 40 000 par. Vissa menar att EU har gjort fel i att freda mellanskarven och att den inte hör hemma här. Det spekuleras i att den ska ha tagits till Europa av oss människor från Asien mot slutet av 1500-talet. Det finns inga fossiler, subfossil av mellanskarv. Allt man har hittat här i Sverige, Gotland, Öland, Birka bland annat, det är ju storskarv. Någonstans ligger en hund begraven, om jag säger så. Jag har spårat de här fåglarna bak till Holland, skiftet 1500-1600-talet. Innan dess kan jag inte hitta några spår. Va? Hur de kom hit är ju jätteintressant. Va? Och där är ju många detaljer kvar att lösa. Kom de till genom uralstring av något slag? Eller så här, uppstod det någon lera? Nej, det gjorde de inte. Blev de nerbeamade från rymden? Nej, inte det heller. Utan de kom på något sätt. Va? Ja, då får man väl försöka kartlägga hur fan det där gick till. Va? Handel med djur, fåglar och framförallt sådana här jaktfalkar och dyrbara fåglar. Va? Det var en jättebusiness ända sedan tidig medeltid. Va? Så, ja, det har varit en gigantisk handel över hela världen med sådana där exotiska djur. Men du menar att de i alla fall togs från Asien till Europa med hjälp av människor? Vad jag kan se så tyder det mesta på det. Jag kan inte hitta någon annan bra förklaring, kort och gott. Många betvivlar teorin om att mellanskarven är implanterad. Delvis för att det finns över 500 år gamla texter som verkar beskriva just mellanskarvens liv i skärgården. Det finns även ett annat slags korpar som kallas vattenkorpar eller ålkråkor. Dessa är kolsvarta utom på bröst och buk där de är grå. Deras glupskhet är utomordentlig. De jagar fisk, flyga trögt och stannar länge under vattnet när de dyker. Denna fågel förekommer på alla havsstränder i Norden, både sommar och vinter. Och när var det här skrivet? 1550 gavs den här ut. Ja, jo visst. Nej, men man kan tolka sådana uppgifter hur som helst, höll jag på att säga. Han satte ihop alla möjliga uppgifter som han hittade i litteratur. Jag tror inte han har sett några med egna ögon överhuvudtaget. Va? Alltså, man ska inte tro på saker och ting bara för att det står i skrift. Det brukar vara lika ovederhäftigt som om någon bara säger grejer. Man ska inte, det här är ingen religion vi håller på med, det är vetenskap. Måste man vara kritisk, granska varenda jävla uppgift. Va? Vi ringmärkte under min period när jag jobbade 3200 skarvungar i kolonin, de här kolonierna. Då. Och vi får väldigt mycket återfyll. Flera ifrån Tunisien, Marocko, Medelhavet. Och så fick vi en ifrån Mali, i floddeltan där.
Men då kan man ju ifrågasätta att kan den flyga så långt så nog fan kan den flyga ifrån Asien och upp här. Jag tror inte på det där med Ostindien-faran. Att den har kommit hit på ett naturligt sätt med näringssök och så vidare. Skulle man då flyttat ett antal skarvar från Kina till Holland då, som det väl pratas om oftast, och att de sedan skulle ha bildat en population här, då känns det väldigt osannolikt att vi idag skulle ha ett fullständigt sammanhängande utbredningsområde av storskarven som sen sträcker sig hela vägen från Västeuropa och ända bort till ostligaste Asien då. Det borde inte fungera så rent biologiskt. Sen för mig då kanske det absolut svåraste argumentet att slå hål på, det är ju det rent genetiska. Hade man då tagit ett fåtal skarvar och flyttat hit dem och sen de hade förökat sig och skapat en population som vi ser idag, då hade de gått igenom en enormt liten genetisk flaskhals. Och ja, rent genetiskt går det inte att förklara varför våra skarvar i så fall skulle vara så spridda rent genetiskt. Så det är omöjligt att slå på det argumentet, skulle jag vilja säga. Att den skulle vara hitförd från Kina, det är ju en sån sak som, det spelar ingen roll hur mycket fakta man ger eller argument man ger, den frågan dyker alltid upp i olika sammanhang. Och för mig är den frågan förbispelad helt enkelt. Och myndigheterna har ju också så att säga, gått vidare från det. Men det finns fortfarande folk som tror på det uppenbarligen. Och ja, vi har rätt att tro och tycka som vi vill, men jag tycker att det är olyckligt att man sprider den villfarelsen som jag faktiskt ser att det är. Oavsett hur mellanskarven har etablerat sig och spridit sig i Östersjöområdet är alla vi talar med överens om att den massiva ökningen sedan 90-talet har orsakat problem i skärgården. Det diskuteras ihärdigt om och hur vi ska ingripa för att motverka de här problemen. Ja, om jag fick ta tag i det här, då skulle jag göra en power shot, så att säga. Alltså skarven måste bort till 95%. Men man skulle också kunna freda områden helt från säl och skarv och människa. För att hjälpa systemet på rätt köl igen. Att enda lösningen ska vara att man ska decimera, ta livet av just dem. Jag tror ju att det är bättre om naturen får klara sig själv. Att det reglerar sig självt. De tar ju fisk, det är klart de lever ju på fisk. Annars skulle de inte överleva. Men jag tror att det är de här stora bottentrålningen som tar bort fisken i första hand. Att man kanske borde göra någonting åt det först innan man börjar döda andra arter. Jag anser ju på goda grunder att den ska betraktas som en invasiv främmande art. Och myndigheterna ska vidta åtgärder mot den. Naturvårdsverket bör gå in till EU-kommissionen och ställa dem till svars för att de har fattat felaktiga beslut. Det är på den nivån man ska föra diskussionerna, inte att hålla på och åka ut och skjuta några tusen här och där. Va? I det långa loppet spelar det liksom ingen roll. Det är en jätteapparat att göra. Det kommer att kosta jättemycket pengar, men tänk på de skadorna de tillfogar nu fiskbestånden och i nästa led då fisket. När fågeldirektivet skrevs så var den ju inte alls så talrik. Och då kanske det var rimligt att det inte skulle bedrivas allmän jakt på den. Men idag när vi har en jättestor population av skarv i Europa så ser jag inget argument för att man inte skulle få jaga den om jakten sker på rätt sätt. Naturvårdsdirektiven, de ändrar man inte på så enkelt. Det är mycket byråkrati och det finns mycket motstånd där. Men från våran sida så skulle vi inte se det som problematiskt egentligen.
Finns det för många mellanskarvar i Sverige? Ja, det låter såklart kontroversiellt för mig att svara ja på den frågan. Alltså, det är ju ganska sällan som vi kommer till slutsats att det finns för många av en enskild fågelart. Men utifrån perspektivet att ju skarven orsakar oro och skada i vissa sammanhang för vissa personer och sådär, så ja, jag hade kanske velat att om vi ska ha så många skarvar som vi har, då skulle vi behöva ha dem på lite andra ställen. Så kan jag sträcka mig till att säga utan att känna att jag går över vad jag borde. Men att svara ett rent ja på frågan, det beror ju på vilken skada gör de egentligen. Men det är en svår fråga att svara på.